Nattsländor, det sägs ju vara den viktigaste insektsgruppen för oss skandinaviska och svenska flugfiskare att imitera. Och det beror ju helt enkelt på att vi har en nattsländerperiod som sträcker sig från tidig försommar och sen igenom hela vår flugfiskesäsong, ända långt in på senhösten om vi vill. För den skandinaviska flugfiskaren så är nattsländerpupporna väldigt viktiga att kunna imitera med bra flugor. Och just därför så har många bra mönster utvecklats här under flera år. Så då fäster jag den där med två stycken lösa trådslingor. Thorax, det görs av harmask. Och då är det de här fibrerna som sitter vid öronen. Så där. Meningen är ju att det framförallt är de här spetsarna som ska synliggöras sen när dubbingen har snurrat klart. Så håller jag i tråden med vänsterhanden nedanför dubbingen och så sätter jag rotation på dubbingsnurran och då snurras trådarna så här till en snygg, spretig dubbad tråd. Och så kommer det avslutande lilla hacklet. Och då använder jag ju ett gråbrunt rapphönshackel här. Carl Johan Anderbergs fantastiska supportpuppa. Mycket, mycket bra fiskefluga och är ett måste i flugasken. Det här är Gärdsbäcken som ligger bara en halvtimmes körning från Sorsele centrum. Och liksom på många andra platser så har man också här lagt ner stor möda, mycket pengar på olika fiskevårdsåtgärder. Bland annat så har man lagt ut mycket stenblock på platser där det inte fanns sådana tidigare. Och det i sin tur har gett strömmen en härlig karaktär. Hasarmetoden utförs enklast genom att flugorna med kort lina kastas snett nedströms den tänkta ståndplatsen. Härefter dras flugorna uppströms på vattenytan över den tänkta ståndplatsen. Fin här. Oj, vad fint. Härligt. Tack så mycket.